Varje år sker det 250 000 sexköp bara i Stockholm. Men vem är det som köper? Kalla fakta har gått igenom tusentals mejl mellan torskar och prostituerade. Och vi kan visa att en helt ny kultur har växt fram. Kvällens granskning handlar inte om kvinnorna som säljs eller säljer eller om den grymma människohandel som pågår mitt ibland oss. Kvällens kalla fakta handlar om de svenska sexköparna. De är unga, till synes helt vanliga män och trots att det är olagligt köper de sex helt öppet. Jag har blivit så anti-spring efter tjejer. Jag skiter i blöden liksom på krogen. Hello, is this Dora? Yes, this is Dora. De yngsta vi har haft är från 16 år. De flesta är 18 och uppåt. Det är något fenomen att jag vet inte om det är hypat. Precis var uppe liksom 20-30 stycken. Och så innan du var 20 så hade du... Ja, var uppe 50 tror. Det är ungefär som att beställa hem en pizza. Du ringer en annons, talar om vad du vill och hur länge. Och du får tjejen levererad hem till dig. Average age between my clients is around 25-35. Sometimes I meet even younger guys, 18, 19, 20s. ...1999 blev det förbjudet att köpa sex i Sverige. Samhället ansåg att brottet var så pass allvarligt att man kunde dömas till fängelse. I ett studentbostadsområde i Stockholm tar en utländsk kvinna som annonserar på en av de många skortsajter som man kan hitta på nätet emot en ung misstänkt sexköpare. Stockholmspolisens människohandelssektion dokumenterar under sina insatser mot de ligor som exploaterar kvinnor ett stort antal unga misstänkta sexköpare. Vi spanar, vi griper inte folk under pågående spaning för vi är ute efter organisatören som får hit tjejerna och tjäna pengarna. Och vi kan inte identifiera alla eftersom då kan flera månaders spaning riskera att gå i kull innan vi har nått i mål för att få en ordentlig dom. Mer än 250 000 sexköp per år förmedlas via nätet, bara i Stockholm. Med hur många sexköp som egentligen sker man räknar in bordeller, gateprostitution och alla andra platser där man kan köpa sex, är det ingen som vet. Mörkertalet är ofantligt stort. Vi skummar ju bara på ytan. Är det tillgången till sex som fått att det blir på det här sättet? Eller hur skulle du beskriva det? Jag tror det dels finns det ett utbud nu. Det är oerhört lätt att hitta. Och sen tror jag det är, något fenomen. Många politiker tycker att sexköpslagen varit framgångsrik. Men syn på prostitution har förändrats. Medelåldern bland de som trots allt köper sex anses ligga på 44 år. Vi har inte explored the question of young men and why they are coming to see escorts. Vilka är de männen som köper sex i Stockholm? Vi frågar Ivana som varje vecka tar emot runt 40 kunder. Some of them they are working, some of them they are studying. I meet a lot of students who are studying medicine. At the same time they do practice in hospitals and they are studying and they don't have so much time to go out and meet somebody in bars, clubs. I centrala Stockholm är ännu en ung man på väg in till en tillfällig lägenhetsbordell. Kvinnan som möter honom har han köpt över nätet. Det var en baltisk organisation som var här från Litauen som hade ett tiotal tjejer på plats på olika ställen i Stockholm. Och de drevs ganska hårt, så man hyrde lägenheter. Här var det en av lägenheterna och hyrde på flera ställen. De är alla unga och är busy in their life and... For them, it's if they have money, they are. For them, it's easier way to find a girl like me. Ivana annonserar regelbundet på nätet. Men hennes kundkrets växer även genom att unga kunder gör reklam för henne, vänner emellan.
You say through their friends, I met a nice girl, you want to get the number? And this friend, this another guy, he give for one more guy, for another friends. So it's usually is going from friends to friends. De prostituerade och poliser som Kalla fakta har talat med bekräftar att många av dagens sexköpare är unga män. Eller rent av tonåringar. Vi har träffat en av dem. Första gången Simon gick till en prostituerad gick han på gymnasiet i Stockholms innerstad. Första gången så var jag otroligt nervös. Jag hade ont i magen liksom och man kunde knappt se den andra i ögonen eller något sånt. Ja, det känns nästan som om det var liksom såhär våldtäkt på något sätt. Man fick lite sådana vibbar ibland liksom. Ja. Men hur hanterar du det efter om du kände så, liksom, om du tänkte så att det var... Det känns inte så allvarligt. Eller liksom jag lyckades skapa av tanken ganska lätt. Men en kort tid senare bestämde sig Simon för att återigen söka upp en prostituerad på nätet. Ja, jag har gjort det innan förut. Jag skulle kunna göra det igen. Jag försöker få det på en så här regelbundet sätt. Eller så att jag alltid har råd varje månad. Utan att jag slösar för mycket pengar. Eller ja, vad ska man säga, eller att det bara blir typ en gång och så är de slut. Liksom. Så att det blir typ två gånger i månaden. Enligt Stockholmspolisen säljer varje dag 150-200 kvinnor sex genom eskortannonser på internet. I snitt tar varje kvinna emot 5-10 kunder som betalar 1500 kronor. Det betyder att det sker minst 250,000 sexköp per år som omsätter över 400 miljoner kronor. Och det är bara genom sexande på nätet i Stockholm. Joel växte upp i en av Stockholms förorter. Redan som 15-åring köpte han sex. 10 år senare är sexköp sedan länge en del av hans vardag. Säg att du skulle ha kontakt med någon nu. Mm. Hur många skulle du ha liksom, kunnat välja på, tror du, här i Stockholm? Alltså, det är nästan problemet. Sättet jag sparar deras nummer på. Alltså, just i mitt fall, jag som har familj och sådär. Så. Men just nu när jag skulle kunna ringa 5 stycken. Så. Och det räcker, jag behöver inte 40 stycken. Liksom. Det behövs inte. Vänner som har liksom gått ut och spräckt 10,000-tals kronor på bara skit. Antingen får man det inte, jag kan inte fatta det. Liksom. Jag skulle aldrig ens handla det. Liksom. Jag tar det mycket enklare vägen. Så. Jag går hellre och gör det, liksom, det mina, utifrån mina behov och försvinnelser. I mejl som kommer från en eskortsajt kan man se att många av de unga män som kontaktar prostituerade beskriver sig själva. De skickar bilder och agerar precis som att de dejtade. Hej, jag läste din annons och blev intresserad. Skulle vilja träffa dig om det finns möjlighet. Kan berätta lite om mig, jag jobbar som sales manager, är 27 år gammal och ser väl rätt bra ut. Bifogar ett kort på mig så du kan i alla fall se hur jag ser ut. Kram, Oscar. Professor Sven-Axel Månsson har sedan 70-talet studerat den svenska sexhandeln och dess mekanismer. Enligt honom är dejtingbeteendet en ny företeelse. Alltså, det här är någonting helt annat så att säga, som har utvecklats genom nätet. Och där, som unga ägnar sig, unga män ägnar sig en del åt. Så man talar ibland om flickvänsupplevelsen. På engelska, the girlfriend experience. Va, man är. Vad handlar det om? Säkert en, i många fall en ganska uppriktig längtan efter ömsesidighet och efter någon sorts... Alltså där man är klar över att vi tillsammans gillar detta. Va? Vi vill ha sex. Va? Jag betalar förvisso, va? Men vi, alltså, det är ju det är trick som man gör inne i huvudet, så att säga. Och till syvende och sist, så, om det blir sex så handlar det ändå om att köpa sex för pengar. They like to speak. They're showing pictures of their friends, their girlfriends. Even they married, they show baby pictures. They like to speak a lot about their babies and about their jobs.
En ung utländsk kvinna lämnar sin kund. I polisutredningen framkom det att hon under en månads tid tvingats sälja sig till över 400 män. Det speciella med det här är att sex kunder här i Stockholm ringer de vanliga eskortsidorna. Det svarar en tjej på telefon, men den telefonen finns rent fysiskt nere i Bukarest. Och man bestämmer vad man vill komma överens om. Det här skickas på ett... Så som köpare så tror man att man ringer en tjej som sitter i Stockholm? Absolut. Men det sitter en tjej i baksätet på en bil där det finns en chaufför. Och sen får de bara ett sms vart de ska åka och vad det är för tjänst de ska ha. Någon timme senare fångar ett hotells övervakningskameror upp samma kvinna då hon lämnar nästa kund. Alltihop är ju bara ett spel för galleriet. Jag vet inte hur man kan tro att den tjejen man träffar på det här hotellrummet eller kommer hem, att den gör det här av egen fri vilja. En ung rumänsk eller bulgarisk eller baltisk tjej som har valt att bli prostituerad i Stockholm och ta emot 15 kunder per natt. Jag tror inte det finns någon som gör det riktigt frivilligt. Jag är så förvånad av mig själv att det här är liksom inte ens jag. Jag skulle aldrig kunna tänka mig liksom, när jag var typ 15-16 att det här skulle jag göra i framtiden. Att jag liksom var en kriminell person. Liksom. Men rent generellt tycker jag att världen borde se lättare på prostitution och sånt. För att det ska bli ingen sån. I hela Storstockholm arbetar endast en handfull poliser med att spana mot sexköpare. De griper 200-250 män per år. Det är en promille som hamnar inför skranket. Och, vi har ju en prostitutionsenhet i Stockholm här som operativt jagar på gatan. En promille? Ja, jag tror inte det är mer än en promille som vi får tag i. För om man tittar på utbudet av annonser och tjejer i Sverige, nu pratar vi inte bara Stockholm, och hur många som lagförs, så är det ju väldigt få. Efter en het debatt infördes 1999 sexköpslagen som kriminaliserade köp av sex. Efter gårdagens långdragna debatt har riksdagen idag fattat beslut om att köp av sexuella tjänster ska kriminaliseras. De så kallade... Inger Segelström, dåvarande ordförande för Socialdemokraternas kvinnoförbund, var en av sexköpslagens främsta förespråkare. Jag tycker att det är oacceptabelt i Sveriges mest, eller i världens mest jämställda samhälle att män kan köpa kvinnor för pengar. Och vi tycker att vi håller på att... Vi skulle stoppa unga kvinnor från att gå in i prostitutionen. Men vi ville också ha en attitydförändring. För oss var det här en naturlig del av jämställdheten. Jag gör vad jag vill. Och jag... Nej, det gör du inte. Ja, men det man måste hålla sig inom lagens råmärken. Ja, men det finns inga lagar som bestämmer det. Jo, men du. Om man räknar på att vi på de här 15 åren har förändrat en attityd som är helt unik i hela världen, så tycker jag att vi har kommit ganska långt. De allra flesta som uttalar sig om det, politiker, kvinnor framförallt, de har inte sett det. De vet inte vad som pågår. Sen har man alltså argument att när de här tjejerna är utsatta, men då kan man ju slänga sig i väggen. För att de inte fan vad de pratar med tjejerna, de vet mycket väl vad de håller på med, vad de ger sig in och varför de gör det och hur de gör det. Så är det. Sen kan folk säga vad fan de vet. Men jag är inne i skiten, jag vet mycket om de här tjejerna är. Effekten tycker jag vi har uppnått i och med att vi har fått en total attitydförändring. Den 1 juli 2011 skärptes lagstiftningen. Men enligt Stockholmspolisen har ändå ingen dömts till fängelse. Om man råkar bli gripen blir påföljden bara dagsböter på några tusenlappar. Det är nästan ingenting. Man får inte bäta mer om man måste rally liksom med bil eller någonting. It's the same like speeding. You know, many people know that speeding is illegal. But anyway, they're driving and speeding every day. Att det ändå sker en tillväxt av unga män som köper sex. Att den finns där, den här tillväxten. Hur ser du på det? Ja, det är väl ett misslyckande av samhället i stort, enligt min egen åsikt. Efter pausen ska vi titta närmare på de över 6 000 mejl från sexköpare som vi har gått igenom. Vi är strax tillbaka. –
För 14 år sedan infördes sexköpslagen som innebar att sexköp nu kriminaliserades. 14 år senare har inte en enda person dömts till fängelse och unga svenska killar köper sex helt öppet på nätet under sina riktiga namn. Kalla fakta har kommit över ett unikt material av e-posttrafik mellan sexköpare och sexsäljare på en av Sveriges största eskortsajter. Det rör sig om tusentals mejl som har skickats under perioden 2004-2013. Hej, jag heter Marcus och är 27 år gammal och arbetar som journalist. Jag kommer till Stockholm om en vecka och är intresserad av en träff med dig. Jag är 177 cm lång, ser bra ut, är trevlig och välvårdad. Undrar om jag hade kunnat få se några bilder av dig innan jag bokar tid. Hoppas att vi hörs och ses. Kram, Marcus. Inom den grupp av kunder som har identifierats, eller som själva uppger sin ålder, är en tredjedel födda 1980 eller senare. Fredagsmys är alltid trevligt om det är en vacker kvinna inblandad. Jag är ledig nu och vill gärna ha besök av dig om du kan, så snart som möjligt. Och mig, 30 år, normalbyggd, trevlig, diskret och mycket glad och positiv. Skulle uppskatta ett snabbt svar och bild om så finns. Hör av dig. Kram Ulf. Män uppger ofta sina rätta namn, beskriver sig själva och skickar bilder. Det är heller inte ovanligt att de mejlar från sina arbetsplatser. Jag heter Jörgen och är 26 år. Jag tänkte höra om du har lust att träffa mig i ett tomt kontor nära Solna centrum. Jag har någon sen eftermiddag runt 16-18 tiden. Jag hade tänkt mig 30 minuter och 1500 är förstås helt okej. Okay. Jag är 183 cm lång och väger kanske 82 kilo och är snäll och trevlig. Jag är seriös och ringer gärna upp dig när det passar dig. Kram Jörgen. PS. Hoppas din helg varit bättre än vädret. I det här mejlen kan man utläsa det som både polis, sexköpare och de prostituerade berättar. Att andelen unga köpare är hög. Och mäns respekt för den 14 år gamla sexköpslagen är låg. Man pratade då om att det är liksom könsköpet vi måste stoppa. Och det startade den stora, alltså jämställdhetsreformen i Sverige, där det var en naturlig del att förändra attityder. Och det var det som var det allra viktigaste. Inte i första hand att låsa in männen i fängelse. Det var inte, utan vi ville ha en attitydförändring. Så länge inte samhället reagerar mer än att ge dagsböter för det här brottet, där det då ändå är stipulerat upp till ett års fängelse, så sänder ju signalen och lagstiftaren en signal om att ja, det är inte så vanligt. Det är inte fängelsestraffet i sig att någon ska sitta och skaka galler som är grundbulten här, utan det är reaktionen från samhället. Någonstans måste en markering, det måste ju ha varit lagstiftarens mening när man nu skärpte lagen. Ingel Segelström håller fast vid att sexköp inte behöver bestraffas med mer än böter. De här personerna som hade åkt fast, om de hade blivit bättre om de hade suttit i fängelse, jag tvivlar på det. Får jag visa dig bara några mejl? Ja. Den dagen någon åtalare yrkar på fängelsestraff, någon åklagare yrkar på fängelsestraff för sexköp och domstolen dömer ut ett straff annat än en dagsböter, så har ju i alla fall samhället gjort en reaktion, och jag tycker det snart är dags. För höra vad Inger Segelström har att säga om dagens sexhandel på nätet. Låter vi henne ta del av några av de tusentals mejl som Kalla fakta har kommit över. Det här kan man säga en typisk kontakt. Och åldern är precis pang på den åldern som vi har noterat. Just det. Uppenbarligen så finns det många som är rätt opåverkade. Och det var väl det vi pratade om lite grann förut. Hur når man dem då? Hur kan man påverka dem? Det du visar och sånt där, så tror jag att det är nog dags att ta ett nytt tag. Och är det så att det här inte avskräcker, då kanske man får gå vidare. Eller också använda den lagstiftning vi har.
Man kan ju döma till fängelse. Och det tror jag att vi skulle behöva, åtminstone någon eller några fällande domar. Då blir det offentligt. Det blir offentligt. Det är det inte så länge du kan betala dina böter. Mm. Det kan de flesta göra utan att berätta det för familjen och berätta det för sin chef och sina arbetskamrater och vänner. Att samhället under 14 år signalerat att sexköp inte är allvarligare än en fortkörningsbot har lett till att sexköpslagen inte haft avsedd effekt. Istället har en ny generation sexköpare vuxit upp. Unga män som köper kvinnor på nätet som en kul grej. Utan att skämmas eller bekymra sig om att de begår ett brott. Nu sitter folk och lyssnar och säger till sin fru att vilken idiot, vad du menar. Va? Men innerst inne tycker han något helt annat. Ska han få chansen att slå helt annat? Alla killar gillar att gå på strippklubb. Liksom. Det är kul, vad fan. Jag vet vad fan de är kapabla att göra. Bara få chansen och bara de kan. Sen kan de säga vad fan de vill. Vad tycker du att vi ska granska? Tipsa oss och fortsätt också att ställa frågor till våra reportrar på vår Facebook-sida. Nästa vecka handlar Kalla fakta om det här. Det är en förhållandevis en liten grupp som äter upp mycket pengar. Det här är inte det samhället som jag har trott på. Det är borta.